extra hjul upp på tak också, det är bra. Buggy for fun. Perfect. Yeah, first gear here on the left and the reverse is right and back. Okay? Perfect. Hur högt går den? Va? Hur högt går den på mätaren? Ja, det är 8000 varv står det, men det är mycket fan man har inte fått känna någonting på hur den sticker iväg. Alltså. Det är jobbigt om den bara skuttar iväg. Nu drar vi. Det är serpentinvägar. Här är kust. Rätt ner. Nice. Ja. Can we go up for? 40 meter in i det här. Sen är det svart. Ja, längre armar, jag tänkte kolla på det här. Cala Millor. Riktiga serpentinvägar.